Att mura, det kan låta svårt och smutsigt, men det behöver inte vara så farligt. Fixartv.se visar hur du gör. Vi ska mura lite lätt klinkerblock och till det behöver man ha lite grejer som hjälper till. Självklart, lätt klinkerblock finns i olika storlekar. Ett murbruk, lite små hjälpmedel som en murarkloss och snöre. En slev att skopa upp bruken med. Vattenpass så man får grejerna i våg. En såg att kapa stenar med. En liten hammare kan vara bra att ha, justera lite med. Personlig skyddsutrustning och för att förstärka murverket, lite bistål. Vi ska mura ett litet fundament till en grill. Och för att starta på ett behagligt sätt så lägger vi ut stenen torrt. Så vi ser vad vi behöver göra, olika kapningar. Så att allting går ihop precis som det ska göra. Nu har vi gjort ett litet lätt utlägg här av torra sten, ungefär som vi vill ha det här fundamentet. Det man ser är nu att vi överlappar stenen så att vi får en stabil konstruktion. När vi lägger det på det här viset så ser vi att vi får lite gluggar. De här små stenarna kan vi använda när vi har kapat det på olika ställen. De kommer igen hela vägen. Nu ska vi tillbereda lite murbruk. Blandningsförhållandena står på säcken. Så vi tillsätter enbart vatten. Allting annat är klart. Nu är vi redo att sätta igång och mura. Och vi börjar med att lägga murbruket direkt på betongen. Och sen lägger vi stenen på den och som hjälpmedel för att få allting i våg. Och lod så använder vi ett vattenpass. Bistålet som är tillklippt läggs ut som en extra armering i konstruktionen, ungefär var tredje rad. Det här gör ju att konstruktionen håller ihop mycket bättre. Om ni ser på murverken nu så ser ni att allting har en förskjutning i varje rad som har murats. Det är för att hela konstruktionen ska hålla ihop mycket bättre. Om man tänker sig Lego, när man bygger med små legoklossar, ställer man dem rakt på varandra så har Legot väldigt lätt för att falla ihop. På det här sättet så binder du en stark konstruktion hela vägen. Tänk legobygge alltså. Och givetvis ska allting vara rakt och snyggt och propert.